Ja, men då var det dags för ännu ett Sverigesvep. Och var inleder vi? Ja, men jag såg att liksom ett ljus tändes i dina ögon då, ja. Du förstod att vi skulle prata fotboll. Ja, det tycker jag om. Ja. Hur går det för Degerfors då? Ja, det går ju så där. I alla fall för deras härlag i Allsvenskan. De har 0 poäng på de 3 första matcherna. Mm. Fotbollstakterna sitter i, jag hör det där, Axel. Mm. Mm. Varför inte ta hjälp då av högre makter? Som nämligen ska välsigna gräset på Stora Vallad. Bland annat Närkes Allehanda har skrivit om detta. Man har då investerat i en ny, fin, exklusiv gräsplan. Konstgräs ifrån Nederländerna. Och igår så var självaste biskopen och kyrkoheden i Karlstads stift på plats för att ge sitt stöd till laget genom att då välsigna den här nya gröna gräsmattan. Det påminner lite om ett fotbollsmästerskap. Italien förbundskapten Trapattoni hade med sig heligt vatten hemifrån inför en frispark som Italien skulle slå och skicka ut för att liksom få med sig lite tur också. Mm. Du är inne på rätt spår där. Det sker i många andra länder, Italien och England och så här, men i Sverige är det nog aningen mer ovanligt. Vi är med oss nu biskopen Sören Dalevi. Välkommen och Gud välsigne dig får vi säga. Berätta hur det gick till igår. Ja, men tack så bra. Gud välsigner också. Nej, men det var ordföranden i Degerfors, Fredrik Rakar. Vi har haft lite kontakt så där. Jag hade en gjortjänst i Karlskoga och då frågade han mig, kan du inte komma förbi? Vi rullar ut gräset igår var detta då. Kan du inte komma förbi och välsigna Stora Valla och sammanhanget? Och det gjorde jag ju så gärna, för jag är ju uppväxt utanför Degerfors och har alltid hållit på Degerfors. Och vad hoppas du att det här ska få för effekt nu då? Nej, men alltså, det gäller ju att välsigna alla positiva sammanhang som finns. Jag hörde om min prästkollega i Växjö här tidigare. Det gäller ju att stå upp för det vi tror på och det som är viktigt. Och Degerfors är en väldigt positiv kraft i Degerfors samhälle. Det är ju en ganska unik fotbollsförening, vet alla som håller på med fotboll. De är lite som den där humlan som inte ska kunna flyga men som ändå gör det. Alltså vilken underbar beskrivning. Men vad jag förstår så var det 3 olika biskopar som var inbjudna. Men det var inte alla som kom. Var det lite så här sportsliga meningsskiljaktigheter det handlade om? Nej, det är väl jag av oss 3 som är intresserade av fotboll och hockey då, som fick göra det. Men jag ska också säga att de andra, Johan Dahlman då, som är biskop i Strängnäs stift, han har ju Örebro under sina vingars skugga. Och Örebro och Degerfors är ju riktiga pangderbyn. Så att jag tror att det var bra för hans andliga hälsa att han inte var med och välsignade Stora Valla faktiskt. Nej, det var nog tur. Det brukar vara riktigt grinigt när Örebro och Degerfors möts. Men du sa att det var som en humla som inte borde kunna flyga, men den flyger. Men tittar vi i tabellen så flyger den inte jättemycket just nu i alla fall. Nej, men vad kan vi förvänta oss inför Hammarby-matchen? Nu är det väl på imorgon eller torsdag? Ja, men nu är ju planen välsignad, vet du, så att det blir tufft för Hammarby att ta Degerfors på hemmaplan. Det kommer bli en fantastisk match för det första. Så det är 2 väldigt roliga lag och en väldigt rolig klack i Hammarby. Så det kommer bli jättefin fotboll och 2 lag som vill spela fotboll. Så jag tror det här, men Degerfors kommer att vinna med 2-0, det tror jag. Aha, då vet vi det i förväg alltså. Du kanske har kontakt med herren där uppe som redan har meddelat detta. Vem vet? Ja, men lycka till då med kommande matcher får vi säga. Och tack så mycket Sören Dalevi för att du ville vara med i Sverigesvepet. Tack så mycket. Välsignat konstgräs ifrån Nederländerna. Det är inte illa det. Nej.